Nej, det har varit bra. Jag har inte min fru här, så att jag har väl bara varit med några andra och tagit det lugnt och ätit rätt och så, försökt sova så mycket som möjligt och återhämta sig. Men du har tagit båt igår eller? Ja, precis. Tog en vända ut och få bada lite. Det var skönt. Är du rädd för hajar? Jag är rädd för hajar. Det tror jag alla är. Men du såg inga igår? Jag såg inga igår. Hur mycket känner du att du har hunnit återhämta dig sen matchen sist? Och, ja. Nej, jag tycker det känns bra. Jag fick lite, känna lite på boll idag, så det var kul. Det var viktigt. Det känns bra. Kroppen känns bra. Så att det, nu är det, vad är det, tre dagar kvar. Så att det känns perfekt. Vad säger du om din prestation mot Sydkorea? Ja, helt okej. Det är väl klart det är mycket press. Men kämpade och slet som alla andra. Gjorde ett bra jobb defensivt och sen offensivt. Så klart, det kommer. Vad behöver bli bättre i offensiven? Nej, men lite mer kombinationer. Hitta varandra lite bättre än vad vi gör. Våga spela ut det där sista tredjedelen. Det tror jag blir viktigt. Och något speciellt för dig? Nej, samma. Hämta boll, fördela, ta för mig. Det är väl lite mer det. Nu väntar Tyskland. Ser man om läget där och om de förlorar premiären? Ja, nej, men det är ett land som har stor press på sig nu att vinna. Så det ska vi väl försöka utnyttja på ett sätt. Samtidigt som vi måste göra vår uppgift till 110, nästan 200% för att vi ska få det att lyckas. Så att det, först måste vi titta på vår egen insats nu och förbereda så mycket som vi kan, för det kommer väl bli mycket spring. Du som känner många av tyskarna där, hur tror du att man hanterar en sån här situation som nu? Liksom? Går man in i någon speciell bubbla eller kraven är ju skyhöga från pressen och allt? Liksom? Ja, nej, men så är det väl alltid egentligen när man är på den nivån. Det är alltid stor press på att lyckas, speciellt när man spelar i Tyskland som en världsmästare. Så att, men det tror jag det är inga problem för dem. Utan det är kanske mer att sätta sig i matchen ju längre det går, ju längre vi håller tätt. Att det kan sätta sig mer och mer då, att de inte får hål på oss. Och det är väl ett recept jag tror kan vara viktigt för oss att få in, att vi håller tätt så länge vi kan. En del kritik, alltså, hur tacklar man sånt som spelare? Nej, jag är ganska simpel om det. Jag har aldrig haft något problem med kritik. Sådär. Alltså, det är ett jobb att skriva om man är bra eller dålig. Det är mitt jobb att leverera. Jag har inga problem med det. Folk sätter press för att jag har gjort bra saker och för att jag har bra kvaliteter. Och så kommer det alltid vara. Och det är ingenting jag har något problem med. Jag vet vad jag kan göra. Och jag sätter min egna ribba därefter. Och tro mig, den är väldigt hög.